Ja, äntligen tillbaka här på Guldregnet Gaming. Jag kan börja säga hej och välkomna till en ny video. Idag tänkte jag köra lite på 90 GK-uppen. Och ha lite roligt här. Om ni tycker att det är lite stort grej i spel, det står spel nu och så till höger, så är det för att jag spelar in i ett litet fönster så att jag ska kunna kolla en sak jämte just nu. Men jag har faktiskt glömt att kolla så mycket på vad ni... Oh, Luke! Vad ni, eller många prenumeranter jag har och så. Och jag har märkt att jag har 11 prenumeranter tror jag har nu. Luke har börjat komma ikapp en gång. Jag tror han har 11 eller 12. Nej, eller en halv. Åh, jag tänkte köra lite parkour och SK tror jag. Vi börjar med parkour. För jag är jätteledsen för att jag inte har kommit några videos på länge. Men inspelningsprogrammet har krånglat och jag vet fortfarande inte om det här ens kommer komma upp. Så ja, det är lite tråkigt att det har behövt bli så här. Men jag hoppas det kommer gå bra nu, för jag kommer, om det fortsätter gå bra så kommer jag absolut fortsätta och satsa mer på YouTube. Jag har även nu börjat livestreama på Twitch. Där heter jag guldganget _ gaming. Där livestreamar jag The Crew på PlayStation 4. Men det kommer säkert hända att jag livestreamar Minecraft någon gång. Och så jag hoppas verkligen att det här kommer komma upp. Ja, som sagt, jag har inte kunnat spela in och så på ett tag för att jag har inte hunnit där. Jag har ju hunnit, men alltså det har inte liksom blivit av och så. Jag har spelat in jättemånga videos, men det är inga som kommer upp för att YouTube vill inte acceptera dem. Jag vet inte ens om YouTube vill acceptera den här videon. Men det får vi hoppas. För, alltså jag säger typ det här i varje video. För jag vet inte om de kommer upp. Och ingen har kommit upp än så länge. Vad jag vet i alla fall. Man kanske har gjort för mer, men de kommer för inte kommit upp för dem. Eller, nej det, ja. Jag tänker att vi kör någon parkour. Detta är Tetris. Och ni får inte glömma att prenumerera och gilla och kommentera. Jag är lite tyst nu. Men jag hatar det hoppet som jag klarar nu. Det här är... Åh nej! Jaha. Hej, Luke. Nej. Luke. Luke. Nej, han var inte inne här. Jaha, han kanske gick in på KidPP. Jag brukar han köra. Jag vet inte varför jag kör de här extreme parkourerna nu, men ja, om man kör vattentemplet så tjänar man ju typ GQ-mynt på det. Men jag vill ha lite mer utmaning.
För vattenhemlet speedrunnar man igenom väldigt lätt. Om det inte laggar, för då kan det bli väldigt jobbigt. Fast vattenhemlet trillar man in på sista hoppet, kan man trilla ner hela vägen. Här blir det ju liksom att man trillar ner. Ja, sådär. Åh, jag blir tillbaka. Nej, men vad gör jag? Börja tillbaka. Nej. Jag såg något inte. Nej, kanske jag såg ut när jag hade hacks där, men det har jag inte. Då kommer ni tro det ännu mer bara för att jag sa så, men... Alltså, nu ska vi inte prata om det, för då kommer ni absolut bara tro mer att jag har hacks, vilket jag inte har. Men hur kommer han dit? Det förstår inte jag. Är det någon hemlig ingång där på utsidan eller? Boom, nej. Vänta, så här kan vi göra. Vi kan, om det laggar till lite nu. Aha, oj. Det var inte meningen, men jag tycker vi kör vattentemplet. Ja, vi kör lite och samlar G-kubit. Alltså, vissa har jättemycket, typ flera tusen G-kubit. Vissa har typ 50 eller så. Jag är liksom däremellan. Jag har typ 507 eller vad? Jo, 507. Och jag har typ fått, eller jag kör knappt någon kitpump, men ja, och det beror på att jag tycker inte om det så mycket. Det är liksom att man springer runt och slåss. Eller ja, det kan väl vara kul ibland. Eller kanske inte verkligheten, men... Och där har jag fått 7 kills. Alltså typ 7 mynt. Eller jag tror det är 7 kills. Ja, jag håller inte reda på det. Men... Här Lukas, han har jättemycket gickmynt. Och allt har han fått på KitPP, men alltså... Om man övar mycket på KitPP och blir bra på att liksom få taktiker och så... Så kan man liksom få mynt jättesnabbt, för man får ett mynt för varje kill. Och jag tror vi drar till KitPP. Eller, skulle jag köra SG också? Vill du ha SG eller KitPP? Ja, jag vill köra SG. Minispel går. Nej. Minispel. Minispel. Nej, jag kör i hand. Eller jag får minigames. Minigames. Nej, jag tror det var games. Undrar om det är någon som... Nej. Ska vi köra KitPP då? Jag tycker vi gör det. Men bättre än att hoppa runt här och inte göra något. Till... Vänta, har jag någon på den här internet? Det vill jag ju ha. Jag vill ha min... Den. Och det visste jag min. Och så kan jag, den har jag. Men den kan vi faktiskt byta. Va? Vilken rank är jag i? Jo, jag är i Oden, jo. Där har de gjort något konstigt. Finna, ska man kunna få... Jaha, de har gjort något dumt där. Ja, detta blir bra. Parkour, KitPP. Jag tycker de ska ha att man kan teleportera sig här till... Rätt. Direkt. Ett rätt med igen. Om det kommer lite fel med igen. Kanske det är jobbigt att hitta rätt. Nej.
kanske ibland. Har du satt den? Men alltså det känns som jag både är avslutad och hoppas verkligen att den här kommer upp. Jag säger hej då och sen ses vi nästa video. Hej då. Oj. Men. Så. Nej. Jo. Men hallå. Ja, hej då.